Ja, mina damer och herrar, välkomna till Körsbärsblommornas fest i år också. Nu är det nästan 15:e år som vi ska ha kimono show. Vi ska genast börja med show med tanke på tiden. Går det bra med musiken? Ja? Då kan vi börja redan, eller hur? Musiken hänger med senare. Ja, då börjar vi. Kimono betyder bokstavligen ting att bära. Den är välkänd beteckningen på den japanska dräkten. Så här ser det ut. De är ljus, grön, gul, ljus, beige. De är båda är festkimonor. Nu kommer musiken. Vad trevligt. Det här sättet som ni ser på dem, det är vanligaste ensemblen, hela färdiga ensemblen av kimono. Även småbarn har kimono. Väldigt enkel tillskärning. Kimono har endast en enda form, oavsett kön eller en figur. Kamiko har kimonojacka på sig. Den passar bra i den här vädret. Och Shinobu har två barnbarn. Hon bär siden kimono i grön färg. Den är också förenklade formella kimono. De här små barnbarn har tränat hemma hur man ska på sig på scenen. Kimono passar även på svenska flickor. Kimono har i princip en storlek för alla. Längden avpassas vid midja med hjälp av ett snöre. Man kan knyta bandet i olika rosetter. Det finns 20-tal eller flera tal godkända rosetter. De knyts lite fjärrliknande knyt. Och dessa kimono kallas vardagskimonon. De kan använda hemma, privatfest, men inte till formella fester, till exempel novellfester och så vidare. De här kimonon också lila, ljus, gulaktiga, små mönstrade kimono. Det är vardagskimono. Hon tar av sig vinterjackan för att hon vill visa hennes vackra bälte. Det är band på holländska, bälte på latin. På japanska heter obi, på svenska heter skärt, kanske. Nästa kimono, som ni ser, det är absolut eleganta festkimonor. Färgen är valfri, man kan välja själv vilken färg man vill ha. Men strikta regler gör vem kan använda vilken färg, på beroende ålder eller ställning i samhället eller tillfälliga högtidliga tidigheter som avgör vilken kimono man måste ha. De här de tre olika variationer, röd, blå, mitten är tudelade, kombinerade med blå och guld och svart.
Röd är vardagskimono för unga flickor. Det blå, ljusblå, det är sommarkimono. Den är ofodrad. Ofta används den här kimono till sommarfesten med enkel obi-rosett. Tack! Nästa. De här kimono är vardagskimono med lång skärp, 3-4 meter skärp som man knyts konstig knut i ryggen. De har inte magsäck i ryggen utan det är dekorativa knutar. Tack! Det här är vardagskimono och lila kimono är festkimono. De är jättetrevliga på dessa vackra tjejer. Svart kimono. Vi valde det här som skulle passa till körsbärsfesten. Och sedan lila kimono som passar vackert till flippa. Man kan knyta olika. Flippa har annan knut som heter bunko på japanska. Och Alexandra har säker version, taiko på japanska. Det vanligaste knut. Det är inte matlåda. Det finns även killar i Japan. Det finns kimono för killar också. Det här är kimono med vida kimonobyxor. Kimonobyxor är för både män och kvinnor. Man kan använda kimono med kimonojacka som Kim har den. Av samma tyg. Ken kan också ta av sig byxor hemma, inte här. Och sen killarna brukar ha lite diskreta färger. Det är strikta regler under samurajstil som gör det. Vem kan använda vilken färg? Vilket tillfälligt. Ni ser eleganta, väldigt eleganta kimonor. Den här svarta skärpen har släppt från knut, men det gör ingenting. Då kan jag säga, ni har hört om geishor, eller hur? Ni blandar ihop geishor med en japanska i kimono. Geishor brukar ha obi knuten på det viset. Det är jättebra, passar bra att visa. Om ni ser en japanska i kimono vitmålade med det stor perukhuvudet har ovibältet hängande som hon har. Då är hon geisha. Professionella underhållare för rika människor och företag. Tack så mycket. Nästa är festkimono i röd. Och festkimono grön. Det är var enklaste version av oviknut, men det lyser väldigt vackert. Ofta använder vi kontrastfärg. När man blir äldre, då tar vi ton i ton ofta, man dämpar ner. När man blir äldre i Japan, man lägger vikt i elegans, inte glans. Men när man är ung och vacker och söt, då kan man använda vilken färg som helst. Tack! Annika har päls runt halsen. Det är bra, det är kallt idag. För nacken är lite öppet, det blåser in.
Annika har lila i hårdekor och kimono som skulle passa ihop. Och hon har också kontrastfärg, lila kimono, inte lila bälte, utan hon har mörkgrön bälte. Och som ni ser, andra har Roxy har långärmade kimono i sidan. Sidan plasslar och glider mellan fingrar. Väldigt svårt att klä på sig, men när man sätter på den, då är det väldigt pampig, färgglad. Långärmade kimono, det är tecken på att hon är fortfarande ogift. Tack så mycket! Nästa är också festkimono för ogifta flickor. Väldigt färggrann och elegant och vacker på dem. Jag valde blå färg som finalfärg idag. De har knutit lite annorlunda i rosett, inte det vanligaste. Unga flickorna ska vara pampig, färggrann och elegant samtidigt. Tack så mycket! Vi skulle köra bara 15 minuter i år. Tack! Ett varmt tack ska ni ha allesammans för denna mycket vackra och informativa visning. Stort tack, Jurika Daniels. Ser du så att den här, om jag inte, och tack så mycket Ingrid Jorda för Koto-spelet. Kaiba shohanu hana uri mo, daibu la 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 la.
Jesus.